Jag läser ett julklappsrim. Denna grej är inte likt en soppa. Kanske kommer det istället en hoppa. Det är vårat stridsrop. Jag vet inte om ni denna kommer att gilla. Men om inte så kan ni istället med den grilla. Gud vad praktiskt tänkt. Ni kanske ibland saknar era kära vänner. Då är denna helt klart en av årets trender. Är det en skottsaffisch? Denna hjälper er även att på dagen ha koll. Och var ni än spelar så kan ni se dessa troll. Ja, det är skotts. Ja. När ni drömmer att ni dessa saknar så ser ni dem när ni vaknar. Denna gåva som ni får räcker hela nästa år. Tack skotts, Karo. En naken kalender med bara Henke. Och tänk så rätt det gissar. Hoppa! Och vi ska väl ta knyta ihop det lite. Alltså Karro, det är alltså tjejen här som bloggar åt skotts. Men hon är lite åt vårat håll också tror jag, eller hur? Vi håller på att jobba på att flytta över henne totalt åt LK. Hon bara skrattar. Och det där var väl sista klamrande försök att inte ramla dit, som man säger. Nu blir det